Det mörka molnen på himlen. De börjar att spricka upp och eh, ljuset från verkligheten börjar tränga igenom. Här i Sverige börjar alternativrörelsen att eh, enas. Den eh, börjar enas kring en gemensam problemformulering. Vad är egentligen det grundläggande problemet? Varför ser det ut som det gör i vårt land? Och eh, faktiskt, som en konsekvens av det, hur ser det ut i vår omvärld? Det börjar även omvärlden att fundera över. Det är fredag. Det är den 27 i elfte. Det är dags för fredagsmyset. Ja, och eh, vi <hör> har vetat med oss under väldigt lång tid vad som ska så att säga fälla avgörandet i den delen. När ligger brytpunkten och när ska brytpunkten sättas in? Och det valde vi att göra just när vi gjorde det av det skälet att den grunden är så att säga lätt att stadfästa. Det går inte att diskutera vad som innehållet var på föreläsningen vi höll här förleden. Det är bara att konstatera, här finns personer, här finns strukturer, här finns förlopp. Obestridligen vem som helst kan kontrollera att det vi beskriver faktiskt har förelegat i verksamheten. Och denna syftar till ja, att ta oss hit där vi är idag. Även om man hade önskat att det kunde vara i tusen år till kanske. Men eh, allting har varit ovillkorligt och eh, det här har spritt sig över hela jordklotet. Det är en ondsinstruktur struktur och eh, den syftar till enskilda individers nyttomaximering på bekostnad av alla andra. Vi har pratat om det här väldigt mycket. Och nu rullar det in här i Sverige. Naturligtvis är inte alla riktigt lika begejstrade av den här beskrivningen. Med viss naturlighet och med viss följdriktighet därav så kommer också då ett antal idéer om hur det här egentligen inte alls är. Som det beskrivs under föreläsningen. Det är ingen som kritiserar själva innehållet naturligtvis, utan det blir själva budbäreriet som får klä skott på det. Man skjuter pianisten istället. Men det spelar faktiskt ingen roll om det är jag eller någon annan som anför de här sakerna längre. Det är som det är, helt enkelt, med den saken. Och eh, det är väl lite tragiskt att konstatera att folk lånar sig till den typen av verksamhet. och... Eh, Ja, vad finns att säga i den delen? Det är naturligtvis så att precis som Lord Malach Brown skrev i sin handbok för den typen av verksamhet som de här människorna bedriver så är det just så som det går till. Det finns till och med beskrivet i det här. Och <hör> vi har väl kommit så långt nu att vi kommer kunna konstatera att det här vänder. Inte bara längre, utan det tar en jävla fart! Helt enkelt. Och som vanligt, fantastiskt! Fantastiskt! Det måste jag säga. Ni är otroligt duktiga. Det är roligt som fan nu alltså! Det måste jag säga. Ni är helt otroligt bra. Ni greppar så oändligt, oändligt mycket bättre. Och det är så roligt att se hur snabbt det här tar sig nu. Otroligt bra! Vårt varmaste tack alltså! Och eh, jag eller vi i fria är alltså ingenting utan er och det är ni som är. Det är ni som är rörelsen. Det är ni som är folkrörelsen helt enkelt. Det är ni som är den befolkningsmässiga medvetna medvetenhet som ökar dramatiskt. Och ni drar andra med er precis så som det ska vara. Det är otroligt bra och vi är som vanligt jätteglada och tacksamma för att ni följer Youtube-kanalen som nu har passerat 10 000 prenumeranter. Och eh, ja, vad ska jag säga? Fantastiskt! Tack! Och eh, vi är naturligtvis glada och tacksamma för alla bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Vi är otroligt glada för att ni fördjupar er och det gör ni jättebra. Ni vet hur ni ska söka saker efter mönster nu och det här kommer att gå jättebra. Nu ökar vi tempot. Helt otroligt! Och vad händer då i omvärlden? Ja, det är inte precis småsaker, det kan vi konstatera. Det är ju inte som vilken standardvecka som helst. Vi har ju sagt i åratal att nästa vecka blir värre än förra och så vidare. Och nu vågar vi påstå att nu är vi framme vid ja, någonting som mänskligheten aldrig har skådat. Någonsin ens alltså. Det här är en global företeelse, en global hegemon eller hegemoni som nu går i graven. Den har funnits hur länge som helst. Alla illusioner om ja, industrialismen och alla... om parlamentarismen och om demokratier och allt så här. Det visar sig nu i ljuset av verkligheten för att vara rena illusioner. Som har syftat till att ge människor ett intryck av att de faktiskt har någonting att se till om när det gäller att bestämma över sina liv. Så har det aldrig varit fallet såklart. Och ja, det kan ju vara lite trist och det biter ju naturligtvis rätt mycket i människor som har investerat själ och energi i det här systemet och de är inte lika begeistrade, så är det ju naturligtvis. Men det spelar ingen roll i det här läget, nu måste fel bli rätt. Nu måste frågetecken rätas ut till utropstecken och det kommer också att ske. Och Det finns ingen diskussion om den saken längre. Det har gått alldeles för långt för att det här ska kunna stoppas. Och eh, Kärnan i det här är naturligtvis kärnan i den västerländska demokratin. Amerikas Förenta Stater och presidentvalet. Därifrån utgår det här. Och eh, Det är ju inte så att man har glömt bort själva den så att säga strategiska kärnan där hjärnan sitter i det här, det har man inte gjort. Och det ser vi nu tydliga belägg för, att det här är på väg att slå in över Sverige. Det finns liksom ingen risk att eh, de här utredningsresurserna missar alla de här kopplingarna som vi kommer att dra igenom idag. Och idag ska inte bli alls lika långrandig som förra gången. Och eh, det är viktigt nu att vi så att säga håller engagemanget uppe och till och med ökar det. Och eh, det gäller alltså att smida medan järnet är varmt nu. Det gäller att inte ge den djupa staten handlingsfrihet genom passivitet i det här. Det är viktigt alltså. Och... Eh, Ja, det är väl en ganska tråkig historia när de här Dominion röstningsföretaget och dess kopplingar börjar komma upp i dagens ljus. Det finns ingen risk att man missar hur är det är kopplat till Venezuela. Det finns ingen risk att man har missat vem som kontrollerar vem telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Man vet vem som genom Nynäs Petroleum kontrollerar vad i olika sammanhang och att Hugo Chavez lyckas bli vald genom det här dominionsystemet. Det säger ju kanske någonting, men han kom som sagt aldrig på att han borde sätta sig i kontroll över telekominfrastruktur och strategiska naturresurser överlag då, och kraftförsörjningen. Det glömde stackars Hugo bort och möjligen kommer han väl sedermera på att han kanske borde ja, ta saken i egna händer. då. Ifall man, han kanske inte kom på det från början heller, men okej, okay. <kör> fine, låt det vara så då. Och möjligen kommer man på sig och då kommer man på sig att säga kant med den djupa staten. Men dit kommer man i alla fall med hjälp av den djupa staten, det är obestridligt. Och det finns en massa bolag runt det här och bakom och ja, vi kommer att gå igenom en del av dem. Men de här grejerna är ju så att säga ganska omfattande och komplexa. Och för överskådlighetens skull så upprätthåller vi inte vid oss vid det hur länge som helst. Alltså, det är precis samma sak med föreläsningen. Man måste lägga det på en nivå där överskådligheten är tillräckligt för att kunna, de som inte är vana vid att sätta saker i perspektiv och dessutom flera perspektiv, eller ur flera perspektiv då, och dessutom mäta sekvenserna ur de här perspektiven gentemot varandra. Alltså Korstabulering heter det då på gammal statistiksvenska, jag antar att det heter så fortfarande. Och eh, det är alltså någonting som är avgörande att kunna göra nu för att kunna se de här mönstren. Och det ska jag säga först som sist, att jag är otroligt glad för att se när ni faktiskt kommer med kommentarer som att titta här vad som råkade hända samtidigt! Vad konstigt! Kan det ha med varandra att göra?” Ja, det är ju det. Det är ju det som sagt alltså. Det är samma gubbar, de ingår i samma kluster, de tillhör samma organisationer, de träffas i och så. Men det hade inget samband och de kände inte varandra. Ja, utvecklingen gick ungefär som de ville, eller rent exakt som de ville. Men det spelar som vanligt ingen roll. Rena tillfälligheter, helt enkelt. Men det är slut på de här jävla dumheterna nu och som sagt alternativrörelsen i Sverige börjar se det här. Och det är vad vi i alternativrörelsen kommer att enas omkring. Det är bara så. Det finns liksom inget annat. Det går inte att stå och skrika att det beror på en migration som de här krafterna har skapat med en rad olika syften. Det duger ingenstans. Det blir ingenting, alltså varför då? Men då fortsätter de bara på något annat ben. Man måste ta bort roten till det som skapar de här utvecklingsriktningarna. Det är vad som krävs. Det förstår Donald Trump, det förstår Xi Jinping, det förstår Recep Tayyip Erdogan och det förstår Vladimir Putin. Helt säkert är det så. Där har vi de fyra så säga, bärande pelarna i det här. De vet de här sakerna. Det är alldeles, alldeles, alldeles säkert. De har helt olika förutsättningar för att hantera det här. De befinner sig i helt olika socialpsykologiska regioner, om vi ska kalla det för det då, och de måste hantera de här frågeställningarna och problemen utifrån sina egna förutsättningar, men de måste samtidigt göra det här, alltså tillsammans, koordinerat, för annars kommer de aldrig åt det. Då kommer det här bara jobba sig in igen utifrån, för det går inte att sanera hela den här smörjan, hela träsken i varje land på en gång, men man måste lika fullt ta skallarna av dem. Och Sen kommer resten kunna självdö eller man kommer kunna sanera bort dem. Det är liksom den större övergripande metoden man måste använda i det här sammanhanget. Och eh, naturligtvis, i USA, då måste det pekas finger. Det måste pekas finger på Ryssland, det måste pekas finger på Kina. Det måste pekas finger på Islam. Så. Det omvända gäller naturligtvis i de andra respektive länderna. Där måste det pekas åt andra hållet. Det går inte att peka på samma sak. Det måste vara olika metoder alltså. Men det är ändå samma gemensamma problemställning och det är samma gemensamma entitet som utgör problemet i det här. Och Följdriktigt försökte man då ja, så att säga, slå mynt av det här att det här med djupa staten, det är inget så att säga definierat begrepp. och Jag är inte riktigt säker på att det gick att göra så mycket dummare än så. Faktiskt. Men det är möjligt. Men det kan vi lämna här också då. Hur som helst så det här med djupa staten är väl inte liksom någon sån här supersvår grej att eh, konstatera förekomsten av längre. Jag tror de flesta i Sverige i vart fall inser att Stockholms byråkrati det är ju någonting som är definitionen på institutionaliserad korruption. Och så har det naturligtvis varit sen Axel Oxenstiernas dagar. När Axel Oxenstierna sa i Norrland har vi ett Indien, om vi förstår rätt att utnyttja det, så innebar alltså inte det att han satt och var rädd för att stenar, och tallar och granar skulle göra någon form av revolt. Det var naturligtvis inte det. Det handlade helt enkelt om att hålla befolkningen på mattan. Följdriktigt så har Norland suttit, eller stått, eller gått med händerna knutna i byxfickan sedan dess och beklagats över att Stockholm tar alla pengarna. Det har inte hänt så mycket mer faktiskt. De kom liksom aldrig på, eller har fortfarande inte i alla fall, nu ska jag säga att det finns rätt många i Norrland som har kommit på det här också nu, så det är inte det. Men under långa tider så har man så att säga inte hanterat den delen när det gäller den egna rollen i de här sammanhangen. Man, man kan väl säga så här att, att det var den egna socialpsykologiska programmeringen som låg till grund för möjligheten att köra det här Och Att exploatera Norrland som vore det ett Indien. Ja, det, det kanske inte är så där som alla som tänkte sig så. Liksom. Utan de flesta tänker sig så utifrån att men jag vill ju vara som jag är och sen vill jag ha det bättre. Men problemet är att de inte fattar att det är att de inte har det bättre beror på att de är som de är. Man måste tänka det här lite baklänges för att kunna komma åt det. Och det är som sagt ingen paradgren för svenskt vidkommande. Och det är naturligtvis beroende då på Stockholmsskolan och Stockholmssyndromet och de här mediala utsvävningarna som vi håller på med. Och som hundra år tillbaka och utbildningsväsendet med Welander och så vidare. Det har varit stenhårt här. Många andra länder som vi uppfattar på ett visst sätt är också fångade i samma sak. Men om man särskådar det här lite grann så kan vi konstatera det att den djupa staten har ju funnits där under hela tiden och min sann, om de inte har slagit mynt av det här på samma sätt. Det är bara en annan versrad på samma melodi. Det är det som är själva poängen i det här. Det är alltså många muslimer i den muslimska världen som är då så att säga, indoktrinerade eller socialpsykologiskt programmerade i samma metod. alltså. Och, och det kan man säga, 20-talet med wahhabismen och de här grejerna och så bildandet av Saudiarabien, och det, här, det var ju en tanke bakom det naturligtvis. Det var en sån långsiktig tanke också. Och allt det här har hela tiden syfta till att kontrollera strategiska naturresursflöden ja, och så ekonomin som helhet då, i form av betalningsinfrastruktur och betalningsmedel. och Sen har resten av politiken varit en kosmetika för att så att säga legitimera det här i befolkningens ögon. Av det gamla vanliga skälet, som vi återkommande kommer tillbaka till, alltså att har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man emot så kan man inte göra någonting. Inget alltså. Mm. Och det här, Den här metodiken är ju så att säga förfinad över tid, ordentligt. Så det är inte helt lätt för gemene man som aldrig får lära sig någonting om de här sakerna, att förstå situationen som den befinner sig i. Det är liksom grejer nu och nu spricker det här. Och naturligtvis, ju mer man förstår av det här, eller ju tidigare man förstår mer av det här, desto mindre blir ju så att säga det trauma som uppstår. När man väl konstaterar att ja men, ingenting, eller mycket i alla fall, ser ju inte ut som jag har föreställt mig. I min föreställningsvärld. Och det är där vi kommer in. För i det ögonblicket, där kommer det bli affekt, alltså ja, och då den djupa staten chansen, helt säkert, med en insats. När det här börjar uppdagas och folk börjar bli känslostyrda, precis i början på den sekvensen, då gör de vad de kan, vad det nu är de kan fortfarande. och Det här är naturligtvis någonting som strateger, som motverkar den djupa staten, kan räkna ut. Det är inte bara här i mysen vi kan räkna ut det, utan det kan man räkna ut på fler håll. och de har naturligtvis vidtagit mått och steg så långt det går. Det är ju alltså den som har den längsta eller djupaste planeringshorisonten. Det är alltså den som kommer att fatta de bästa strategiska besluten och kommer följdriktigt också att nå måluppfyllelse mer än vad de andra gör. Det är bara så. Och Sidney Powell har ju släppts loss Kraken då då. Och nu har vi tjatat om Kraken i några veckor här. Och ja, som sagt, det är ett program också. Och det här programmet kan lokalisera och identifiera en massa saker. Som till exempel valintrång och sådana, eller val utländska interferenser. Eller valinterferenser då, då. Och det har man gjort. Det är liksom inte mycket att diskutera om. Och och varför man så att säga, rullar upp det här just nu, eller har hållits som sagt, det har hållits på sparlåga lite grann. Det, det kan man säga så här, därför att nu måste så att säga, omgivande perspektiv komma i ikapp. Det måste så att säga, fungera med korsstabulering. Det är ingen idé att ha det här om man inte har någon uppfattning om vad Dominion är, man har inte någon uppfattning om vad Ja, EF, alltså Europeiska, Foreign Council Relations, Relation, Council FCR. Ja, och eh, Europeiska delen till exempel, de måste titta vilka människor som sitter i de här olika institutionerna och så att säga, då ser man att då har man samma, det måste liksom, vad ska man säga, måste, man måste ge de omgivande perspektiven perspektiv lite mognadstid helt enkelt, så kan vi säga, det är enklast. Och eh, för, för alltså, i befolkningen då. Den opinionsbildningsmässiga myllan måste krattas och den måste krattas av befolkningen själv också nu i det här. Och så får man hinta hela tiden. Man kan inte servera färdiga lösningar, för färdiga lösningar har bara den egenskapen i de här sammanhangen att om de här färdiga lösningarna motsätter sig individens preferenser eller preferenskarta, ja, då kommer man få motverkande effekt istället. Det är vad som händer. Du måste så att säga, få med, må, klimatet måste mogna. Man måste locka fram tanken hos andra i det här. Det går liksom inte att slå in den på det sättet. Det, därmed är det återigen så att det behövs inte med alla i hela befolkningen. Det behövs alltså någonstans mellan 15 och 20 procent för att det här ska så att säga, bryta över. Så kan man säga också i alternativrörelsen, så finns det de som ägnar sig åt mer specifika frågor. Några av dem faktiskt de är ju bra hedvärda, och hedervärda så och det är vackert att göra det då. Det är bra. Och, men det är fortfarande så här att man måste försöka sätta in de enskilda frågorna i en kontext. Vem är det egentligen som arrangerar den här problematiken som man upplever sig stå inför? Vem egentligen gör det? Och med vilket syfte? Alltså ingenting blir värt någonting om det inte finns en relation till någonting annat. Det är ju så. Och Därför så är det än mer viktigt nu att hela tiden försöka förstå det större perspektivet. Det är det som gäller för att kunna sätta in någonting i en kontext. Ja, när det gäller det amerikanska valet så är det ju, man kokar ner det då till, till ganska enkla storheter då om man vill vara lite så, sån. Och man kan säga så här att eh, antingen finns det utländsk elektronisk interferens eller också finns det ingen sån. Och sen är det ju bara en fråga om omfattning och det är ju liksom en sekundär finns det så då, finns det, då måste man titta hur mycket då, och så vidare. Och då kommer man ju följdriktigt också titta på, hitta en massa andra saker i de här sammanhang, det här SmartMatic och Dominion. De här. de här bolagen ingår i andra kluster och de här gubbarna som sitter i det här, de är kopplade precis på samma sätt som vi la upp på föreläsningen. Det är ingen skillnad på det sätt Man kan göra exakt samma bilder och kartor och lyfta in dem, säga vilka positioner de har suttit i olika sammanhang och sen kan en var kolla vad fan det här är för något. Det är inte svårt alls och det här finns öppet för den som orkar leta. Och det är det det handlar om. Folk, folk måste börja orka engagera sig i det här. Och Så återigen, alltså, Gud ske att ni finns. Nu är inte jag så här superreligiös, ska jag väl säga. Så här. Religion är vad det är för mitt vidkommande i den delen. Därför att ja, människan kan finnas utan religion. Så att säga. Och religion är en konstruktion av människan. Så. Och eh, ja. Människan är ju som bekant inte fullkomlig, den kan inte veta allt. Även om man nu håller på och gör sig lustig i olika sammanhang över att man upplever att några tycker sig veta allt. Det säger väl kanske någonting om hur mycket man förstår sig på tillvaron i stort, om man tror att någon verkligen tror att den kan veta allt. För man kan ju faktiskt inte veta någonting annat än vad man själv vet. Då vart det var lite filosofiskt inlindat där, men det får ni väl lyssna på en gång till då. Om ni inte greppar det på första. Men hur som helst. det är Covidiotin, är det opinionsbildningsmässiga verktyget eller färdmedlet då? Till öppen finansiell diktatur med statlig repressiv uppbackning? Ja, för de som inte har förstått det nu så är ju precis som vi har sagt från dag ett, första sekunden. Vi lägger inga aspekter på själva den virologiska delen, det har jag sagt så många gånger, så det säger sig nästan själv. Vi lägger inga aspekter på det, som sagt. Men vad som är otvetydigt, det är i alla fall att systemet är skuldmättat och därför måste det här döljas på något sätt. Och helst ska man då kunna, så att säga, med fördel i alla fall, kan man då införa någon form av repressiv ordning, mer repressiv ordning, för att, så att säga, kunna hålla människor kontrollerade så de inte håller på att eh, diskutera politik eller bilda liga för att och, åstadkomma några ja, vad ska jag säga, förändringar då, i en riktning som inte är önskad av den djupa staten. Då, och det är viktigt. Och, eh, Märkligt nog så passar covid som hand i handske in på det här. Det fyller precis mallen för vad man skulle kunna kalla för ett skolexempel. Och ja, vi står där vi står och de flesta ser ju faktiskt att eh, det här verkar lite konstigt. <laughs> ja, covid tar eh, juluppehåll i, i England. Boris är rolig på det sättet, där, så han är fan lite skojig sådär. Dessutom till, tillsätter han en granskningsmyndighet för Facebook och Youtube. Ja, i, ifrån sin eh, självisolering ska vi tilläggas också. Ja, ja, det är som det är med den saken. Och eh, de flesta börjar ju tycka att det här lite konstigt, ser lite konstigt ut. Och eh, det är... Valfusk är ju en sån grej som man naturligtvis har ägnat sig åt i väldigt stor omfattning i väldigt många länder under väldigt lång tid. Samtidigt som man då i alla hörn på jorden har skrikit om att vi är minst en jätteseriösa val och det här är jättebra. Och redan där skulle man egentligen... så att säga, Det skulle ha fått lite anslag eller lite traction eller vad man ska säga, alltså momentriktning. Alltså, varför väljer någon att översignalera på det här viset? Vad kan det egentligen bero på? Varför känner någon ett behov av att tala om något sånt? Det är ungefär som människor säger, jag är ju din vän. Jag menar, om ni tänker efter någon, om ni tar någon som ni är riktig vän, med, men du säger ju inte det särskilt ofta ändå. Eller, om ni tänker efter riktigt, har jag sagt det någon gång ens? Alltså. Varför känna ett behov av en sån överförstärkning? Det är lite samma sak. Alltså. Varför säger man så här? Vi har väldigt bra, hedliga och extra humanistiska, demokratiska val. Alltså en sund reaktion på det det är ju det här att men det var väl en jävla massa förstärkningsbegrepp? Det är ju ren översignalering alltså. Hur dåligt samvete kan man ha egentligen? Och det går ju Löjligt! Helt enkelt. Men det här har gått hem då under väldigt, väldigt lång tid och därför så har det kunnat fortsätta hela tiden. Och Det är otroligt konstigt egentligen att folk är så naiva, har varit så naiva så länge. Det finns en klar fördel i att läsa vad som står mellan raderna när det kommer sådana här signaler. Vad egentligen är det då den står och säger för någonting? Och Det här är någonting som också gör att jag är fantastiskt glad alltså för de här analyserna som kommer nu som kommentarer i olika kommentatorsfält och sådär. Det är otroligt bra alltså, när ni lägger ner er på att tänka, men vad fan säger den här, vad står det så här liksom? Ja, och, och det här är, är det liksom att man får inte tro att människor som håller på med opinionsbildning, medial opinionsbildning är slafsiga med språket. Det är ju helt otroligt, det är de ju inte. Det är exakt som gäller där alltså. Precis vilken signal ska fram. Alltså, kommatering och interpunktion, det är liksom sånt som är basics. alltså så. Det finns inget annat. Och det är en annan sak, så utan språket, då lär vi slå oss lätt. Helt säkert. Och det är en annan sak som jag diskuterade med Conny här i, i går kväll, att alltså skillnaden på ert sätt att uttrycka er i kommentarer. Vi brukar ju sitta och skratta åt de här kommentarerna, vi tycker det är roligt. En del är, drar ju på sig in i helvete, det kan man ju säga så men... Ja, men vad men, <laughs> liksom! Det är tjusigt ändå! Er, er språkbehandling har blivit så jävla mycket bättre! Det, och det är fantastiskt att se alltså. Det innebär att er kommunikativa förmåga har ökat otroligt mycket. Det innebär att ni kan beskriva era tankar och känslor mycket bättre. Ni kan hålla er till sak mycket mer utan att falla offer för er själva. Det är precis så det ska gå. Någon gång på ja, valet 2006 då, så förstörde jag Social Socialdemokraternas valsida och jag stängde LOs valsida också. och På den tiden var det mera öppet och det var ju rätt ensamt kan man säga på den tiden. Det var liksom inte så där. Då skrev man alltså från socialdemokratisk sida då att ja, någon skulle låta mig vara. Det skrev man i kommentatorsfältet. För det fanns ju liksom inga messenger och så där. Och <kör> i alla fall inte i någon omfattning som folk använder det. Så då skrev man direkt i kommentatorsfältet på bloggar och sådär, valbloggen och det att Nej, men låt honom vara med sitt konstiga språk liksom. Han försöker bara belägga eller bevisa vad vi gör. Ja, det var fint då. Det var väl tjusigt. Ja, så illa var det då i alla fall. Och därför är det otroligt alltså skönt och bra och roligt, glädjande och allt positivt att se hur det här har utvecklats och var vi har kommit någonstans idag. Faktiskt, jättebra. Och ja, som sagt, de här olika grejerna då. Man är tvungen nu att i... Alltså här, där kan man säga så här, medierna har ju bromsat så mycket de kan, men nu är de så tvungna, satta under tvång på något sätt, att redovisa sånt som kommer leda till att folk förstår att det här är någonting märkligt. Om man tar då läkemedelsindustrin till exempel så är det ju ganska illa då om man säger så här att här Purdue Pharma kan få betala 100 miljarder för en opi opioidkris i USA. Det är ganska substantiellt belopp kan man säga. Och det, bolaget gick ju omkull för det naturligtvis. Mm. Men det är inte det som är själva poängen med artikeln ur ett opinionsbildningsperspektiv. Utan kan man ju säga så här, men vad fan, vad är det för slags böter då? Liksom? Det är ju enorma pengar, så men vad är nej, vinsten de har gjort då? Den måste ju vara liksom rätt substantiell, givetvis. Och, och det är den ju naturligtvis också. Och, men det är inte heller riktigt, så att säga, kärnan i det. Man kan säga så här, men med, med, med vilket motiv egentligen? agerar en entitet som beter sig på det sättet eller de individer som styr den här entiteten. Det är Det ju uppenbart så att det är egen nyttomaximering som gäller. Snöd vinstnytta skulle man kunna säga. Girighet kan man också säga. Och frågan är väl då kanske så här att, ja men är det verkligen lämpligt då att ett företag som i någon mån ska hålla på med saker som är allmännytta, det vill säga göra folk friska, har det som främsta ledmotiv? Naturligtvis inte, det är helt omöjligt. Så det finns liksom ingen glädje i att presentera den här typen av information för de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, det är tvärtom alltså. Det gör de högst motvilligt, givetvis. Det är inte så att Sverige saknar stora globala läkemedelsföretag eller inflytande i dem. Det är, eller Sverige ska vi inte säga, den djupa staten kan vi kalla det för och alla vet att vi pratar om Investor i det här som då är ja, den enda globalistfamiljen som finns i det här landet och dessutom är det så att inget politiskt parti adresserar att det är den enda globalistfamiljen och den är särklass största man kan hitta ut och det är Europas mäktigaste finansfamilj och så vidare. Och det här har vi gått igenom några gånger vill jag minnas och det här är ett perspektiv som säger att nu är det lite illa ställt. Och fäller man förtroende för de här läkemedelsbolagen då, om de nu är villiga att gå över lik på det sättet, det dog, dog ju mycket som helst i den här oxycontin-härvan då, eller och, ja, det, det är ju flera läkemedel, fentanyl och så här, som så att säga, har använts för att bara tjäna pengar. Och då kan man tänka sig, att de här bolagen nu gör det då, för att tjäna pengar, jag menar, kanske de gör vissa eftergifter, moraliska eftergifter i andra sammanhang för att tjäna pengar också. Det verkar ju i alla fall inte vara allmännyttan som är det ledande motivet i något sammanhang. Och då är vi tillbaka där igen. Och Man, gör alltså någonting, man fäller förtroendet för läkemedelsbolagen när man publicerar de här, den här typen av information. Och fäller man förtroendet för läkemedelsbolagen, då kan man väl säga så här, då ligger det i farans riktning, grovt, att då fäller man till exempel förtroendet för den här covidiotin. Med viss given naturlighet gör man faktiskt det. För om läkemedelsföretagen och de här tar fram de här covidiotgrejerna, finns det då ingen risk att de återigen håller på med enskild nyttomaximering som främsta motiv eller ledmotiv i verksamheten. Det kommer vem som helst förstå att jo, men det gör det noga, Eller hur? Så. Och eh, det handlar ju alltså här då om att exponera den institutionaliserade korruption som gör det här möjligt. På lång sikt och har gjort det här lång långsiktigt möjligt. Det har pågått under väldigt lång tid. Och Det här sitter alltså intimt ihop globalt. Det är därför vi hoppar fram och tillbaka. Man kan ju säga så här att vi ägnar oss någon form av ja, sverisk korstabulering alltså. Det är ett klot. Och det här sitter ihop. Det beror på varandra. Det är samma hegemon, eller hegemoni som verkar över hela planeten. Så. Och därför så blir det lite hoppigt helt enkelt. Och så kommer vi tillbaka in i vårt Sådär lilla svenska och då kopplar vi tillbaka hela tiden. Och vi måste ju så att säga i det här läget verkligen ta tag i de här frågorna. Och det är därför vi så att säga har dröjt med att tjata för mycket om kopplingarna, vem satt var? Och sen så spjälk, rena ner det, gör det överskådligt då. Därför att det är ingen mening om man inte förstår säger, själva basprylarna, man måste förstå lite monetärmekanik, man måste förstå att enskilt kontrollerade räntebelastade skulder skapar ett tillväxtkrav på det viset. Ja, man måste förstå vilka krafter var som skapade det här systemet, att det åtminstone var samma krafter som låg bakom det som hände 31-32 som hände 92 till exempel och som dessutom ligger bakom telekominfrastrukturen, vilket gör en ganska rejäl överglidningsmöjlighet så att säga. Mm. Men det här har vi gått igenom då och det här var vi tvungna att vänta med tills dess att vi bedömde att tillräckligt många förstår att det här är faktiskt basics de andra grejerna då och sen ovanpå det det här är lite mer den själsliga dispositionen, så att, säga, så att säga, att det är ju antingen allmännytta eller enskild nytta. Det är inte säkert, att det, är, det var raljant sagt, alltså, det är helt säkert att enskild nytta inte är lämpligt som grundpelare till ett samhälle. Det är ju så liksom. Alltså, man kan säga så här, det är inte lämpligt att någon får för sig att alla andra ska dö, bara för att jag ska göra något vad jag nu tycker är roligt hit och dit. För det är ju så att säga den yttersta potensen eller konsekvensen av en sån tankekedja. Och eh, i USA så händer det en massa saker naturligtvis nu och eh, det går ja, parallellt och, och i sekvenser då. Och eh, man ser att eh, Donald Trump benådar Michael Flynn och då naturligtvis kommer ju då en hel skock med individer och har en massa idéer om vad det här beror på. Det är ju inte särskilt märkligt. Man kan väl säga så här. Michael Flynn, han protesterar ju inte så. Han är ju alltså inte ute efter att stämma den amerikanska staten för de här misshälligheterna, då, utan han tar det i skeden i vacker hand och ja, så är det bra med det. Men det är också tecken på något annat naturligtvis. Det innebär i sin förlängning att med en inte obetydlig sannolikhet så är alltså Michael Flynn rätt operativ nu. Och en, ja, inte ens en gissning kan vi säga, men vi kan säga att det är en kvalificerad gissning för sakens skull då. Så det första som händer är naturligtvis att Michael Flynn söker upp John Ratcliffe som är del alltså Director of National Intelligence och tillsammans så traskar man iväg då i ullstrumporna bort i kontoret på NSA då, så vill man ha ut handlingar från tiden när Keith Alexander var chef. Keith Alexander, hade ett trevligt umgänge, tyckte han själv, med en herr Ingvar Åkesson, chef för FRA, eh, generaldirektör för FRA. Och eh, ingen av mina större beundrare kan man säga på den tiden, ungefär vid tiden för när jag höll på sådär med socialdemokrater och LO på internet. Han var inte där, superglad kan man säga utan han skrev ju själv i tråden och då. för... Ja, så där. Det var väl som det var. De här i alla fall två gökarna då, Keith Alexander och Ingvar Åkesson, de skapade en massa samarbeten. Och de här samarbetena har då mynnat ut i den situation vi sitter i idag med övervakningssamhället. Och det här vart var sedan FRA-lagar och så vidare som röstades igenom av till exempel Fredrik Federley och numera djupt deprimerad påstår han själv och så vidare. Det var nog inte så att han inte visste vad hans sambo egentligen hade hållit på med och det här handlar i den delen om naturligtvis om hållhaksbusiness och så vidare. Men det kommer vi lite tillbaka till. Hur som helst, det här har hållit på länge och det är den här Swedish Kings of Cyber där framgår vem som har gjort vad. Och att det är samma telekominfrastrukturkontroll som vanligt som råder, det är liksom ingenting vi behöver diskutera. Det är som det alltid har varit. Det är bara att sy ihop bitarna efterhand och det kommer alla klara av. I alla fall alla som följer de här sidorna då. Och enkelt är som vanligt, om man tar de här ECR, FR är det då European Council of Foreign Relations. Ja, det är många förkortningar, men i alla fall. Och så tittar man på den då och så ser man vilka som ingår så tar man något annat land och så, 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 så hittar man samma gubbar där som man hittar i ja, en rad andra styrelser, olika organ. Man hittar i Open Society Global och, och styrelsen där och så vidare. Och Ja, det finns liksom inte mycket att be för. Men de kände inte varandra och det betydde ingenting. Lägg ner nu för fan. Glöm det. Det är ingen som går på den där skiten längre. Det blir bara larvigt, faktiskt. ja Det börjar lukta intellektuell avskrädeshög om den djupa staten. Varje gång de öppnar käften, ja, då vet man. Då börjar det lukta kväv i lokalen. Liksom. Det är den enda gången de talar sanning. Det är när munnen är stängd och det luktar kväv i lokalen. Det är enda gången. Ja, och eh, Olika tecken i tiden är ju till exempel det här med att det kommer SAS införa vaxpass? Ja, det behöver inte nödvändigtvis vara så. Det kan ju vara så att man har tagit ner flaggan lite och är lite åtutad sedan den 10 november 2019 när DOJ, alltså Department of Justice, fick ett inte obetydligt inflytande över Ericsson. Återigen, vi har sagt det förut, exekutivorden skrevs alltså 364 dagar tidigare, den 11 november. 2018, ett år senare, så tar DOJ Eriksson Ett år efter det är det val. Det är helt säkert att de strategerna kan hålla reda på tidsaxlarna. Alltså de här perspektiven vet de vad som ska hända och de vet hur de ska samverka. Det är helt bombis. Helt bombis. Jag kan... Ja, det är bara så. Och om det inte skulle vara så så vill jag påstå de... att ja, då är de inte bättre alltså helt säkert också. Och då, blir, då kommer det garanterat bli som det blir. Men och då har de gjort en dålig bedömning av så att säga, omvärlden, helt säkert. Och SAS kommer nog inte införa en Vaxpass helt enkelt. Därför att eh, Investor har gjort sig av med hälften av sina aktier i SAS. Av en eller annan anledning. Och eh, ja, det kan ju vara så att någon tycker att den svenska befolkningen kanske inte är riktigt eh, mogen för den typen av skrämselhistoria när den är så svag som den är eller bedöms vara. Så egennyttiga som de bedöms vara alltså. Så där måste man göra interferenser. Och då säger man åt helt enkelt, nej backa ner det där och Medan man har tummen i ögat på politikerna. Och Med hjälp av de här fina listorna som finns på EC. ECFR och så vidare, så är det naturligtvis inte så svårt för underrättelsetjänster att ta det här baklänges. Och eh, först som sist kan jag väl säga så här när det gäller FRA-lagen då, så utan FRA-lagen så hade så att säga, det globala underrättelsetjänstkollektivet inte alls kunnat bete sig som de gör. Ur ett lagerhållningsperspektiv, alltså man får inte lagerhålla data på det sättet på så många andra platser på jorden, noga räknat ingen faktiskt. Och, eh, Diskussionerna i USA på alternativmedier börjar ju röra sig om hur egentligen det är det här med Biden. Alltså är det möjligt att han inte verkligen begriper vad han håller på med eller hur fan kom de på det här? Och samma sak med Kamala Harris. Hon måste ju rimligtvis veta att hennes man är den som har säkrat manegen för de här uppgörelserna som familjen Biden har gjort med den djupa staten i Kina. Så. Och ja, det är när den amerikanska högsta domstolen, som får väl anses ändå vara en ganska så stark entitet juridiskt på den här planeten, säger att eh, synagoger och kyrkor är undantagna, den här covidiotin då. Indirekt säger man ju då så här, tror man på de här grejerna så då vet jag inte det där. Det är ju faktiskt vad man säger. Det är inte så att man tror då att nej men de, kan, de, de kan få dö. Liksom. Och, och helst sprida det lite till också. Det är ju faktiskt vad de säger. Det är samma sak när Boris Johnson ger covid-19 Faktiskt. Och ja, man får väl ja, gissa då om vaccin är bättre eller sämre än religion och vaccin från vinstmaximerande företag. Liksom. Det är ju liksom ingen superklurig ekvation om man säger som så. Här hemma i Sverige dyker något konstigt upp. Det visade sig att studieförbunden, som är en stor del av folkbildningsverksamheten i det här landet, är ett rent luftslott och knappt ens har existerat. Vi är slagna till häpnad. Det är naturligtvis inte så att man kunde ha ja, de här kurserna i emotionell självförståelse eller geopolitisk analys eller monetärmekanik. Det kan man säga att det hade inte studieförbunden uppskattat. Och Då kan man tänka sig, vad var det de uppskattade för någonting då? Ja, det kan man fråga sig. Men en sak vet man i alla fall att när den här fina ja, vad ska vi säga, opinionsbildningsapologeten, inte Magnus Norell utan Ranstorp, börjar lägga sig i och skriva artiklar. Då vet man ju att det är opinionsbildning och då innebär det också naturligtvis att då har man ett syfte med opinionsbildningen. Och Vilket kan syftet vara? Här kan vi säga ett syfte är naturligtvis att nu finns det inga pengar kvar till sådana här vidlyftigheter. Alltså, skimär folkbildning det stryker ju på foten tidigt nu när skuldmättarna börjar käka sig in i verkligheten här. I folks medvetande. Så är det bara. Och ja, Magnus Ranstorp är ju, som man kanske kan säga, en rätt så... Ja, det är en partsinlaga, det är det alltid. Och, han vet ju inte hur det är med det här med djupa stater, Han har ju aldrig hört talas om det. Och han vet inte om det här med att man arrangerar ISIS och att man har faktiskt gjort det sedan 1920-talet i hundra år. Har man hållit på med ja så att säga att administrerat, finansierat, organiserat, islamistisk fundamentalism sekteristisk islamistisk fundamentalism. Det vet ju inte Magnus Stron. alltså fantastiskt alltså. Vilka lirare. Alltså vilket moraliskt föredöme, det är otroligt. Och eh, ja, hur har detta kunnat fortgå? Vi vågar påstå att alla med minsta insyn i verksamheten vet att fusket är synnerligen omfattande och har så varit under överskådlig tid. Källor inom studieförbunden uppger, uppger för oss att det pågår systematiskt fusk inom inom och emellan studieförbunden och att man på högsta nivå vet om detta. Att, det däremot, att däremot riksdagens politiker och ansvarig minister år efter år låter sig duperas och inte dragit i handbromsen, det är en gåta. Jaha, är det en gåta? Hur kan det vara en gåta liksom? Ja, jag menar, Axel Oxenstierna talade om vad det här var för något. Hur kan det vara en gåta då? Ja, om man inte är om det inte är en gåta uppsåtligt, så att säga. fast det egentligen inte är någon gåta. Det kan inte vara på något annat sätt. Liksom. Och liksom. Det här är då Magnus Ranstorp. Det är fantastiskt helt enkelt. Och eh, Ja, vi eh, tror väl nog att eh, det finns ju många sådana här vad ska jag säga, rätt klara tendenser i USA. Man börjar liksom inse på, ja, från underrättstjänsthåll till exempel att eh, det finns någonting bakom, säger man då i alternativmedier. Det finns någonting bakom, det är inte vi. Det är inte, det är inte CIA, det är inte det här, det är inte amerikanerna. Det är vi, alltså vi som land har blivit exploaterade, säger man där. Det finns utländska entiteter och den här entiteten, den verkar i Kina. Det är alltså djupa staten i Kina, det är djupa staten i Ryssland, det är djupa staten i Turkiet, i muslimvärlden, som håller på. De har lurat oss säger man där nu. De förstår att det är så, men de kan inte riktigt sitta fingret på det. De kan förstå att Verizon eller Verizon är en viktig pryl. De förstår att Dominion är en viktig pryl. De vet att Smartmatic är med i det här. Och då har det, Nu har det börjat komma fram då, hur, hur ser det här ut i Kina till exempel? När de står, amerikanerna står och skriker, det är kineserna, det är kineserna. Det är inte så att Donald Trump och de inte vet exakt vilka kineser det här handlar om och vet att det är den djupa staten Kina, såklart att de vet! Men det går inte att säga för det argumentet kommer inte få gehör i det rådande opinionsbildningsklimatet. Alltså, det spelar ni om en gång till och lyssnar på. Så är det! De vet om, men det går inte att säga, manegen är inte krattad, för då hade de sagt det så alltså. Det är Kinas angelägenhet att hantera den frågan parallellt och det ser vi den utvecklingen ser vi nu, helt enkelt. Parallellt. Den kommer nu precis parallellt. Och vad det gäller, det kommer vi tillbaka till här om en liten tid bara. Och för att göra det hela lite mer, det är ju liksom, ja det är inte mediokert, det är faktiskt, det är tragikomiskt men ändå skrattretande ordentligt så med när då polisen inte vill ta tag i det här med mutgrejen. Och eh, ja, det är möjligt att det handlar om vänskapskorruption, säger ansvarig åklagare som ska utreda Men det har jag inte utrett för eh, jag utreder bara straffrättsliga frågor. Okej, okay. så man, han kan inte tänka tanken då att jo, jo, men förtroendet inom poliskåren för ledningen, det kommer säkert bli jättebra. Eh, eller? Det behövs inget sånt. Nej, nej, eh, okej. Okay. Ja, det är så dumt som man Faktiskt, eh, ja. Man får faktiskt hoppas att eh, polisen snyter sig lite nu och kammar till, kammar till sig. För det här är inte bra. Det är riktigt svagt alltså. Det är inget styrketecken för poliskåren att man låter det här ske överhuvudtaget. Det är helt värdelöst. Så föregår inte ledare med gott exempel. Punkt jävla slut. Det är bara så. och eh, Det är en viss komik i det naturligtvis. i Stockholms stockholmsbyråkratiskt så det jävlar räcker och blir över. Och det är bara så. Vi eh, ja, har väl sagt det här några gånger då och eh, nu säger i det också och eh, ja, Ukraina, det är en fin grej alltså. De kommer gå under alltså i ekonomin naturligtvis. och det, det är ju klart att med tre särskilda ambassadörer från Sverige gällande demokrati och ekonomisk utveckling så kan man ju tro att det är omöjligt, men eh, som sagt, det gäller nog inte Ukrainas väl, den här verksamheten som de ambassadörerna har bedrivit. Det vågar jag väl påstå. <laughs> Ta Göran Persson och Carl Bildt som exempel, eller för all del alltså, Jan Eliasson. Vems nytta tror ni de strävar efter främst? den svenska befolkningen. Inte ens, inte ens den svenska befolkningen tror någon att de här strävar efter. Det finns ingen svensk som tror det. Nej. Men för säkerhets skull, för Ukrainas bästa, då är de the choice. Liksom. The chosen ones. Eh. Ja, äh, men visst, det kanske är så. liksom. och eh, ja Vi har sagt det under en period här nu och jag har diskuterat det med ja, Conny och Marcus. Då det här med vad som borde ske då och att han borde ju benåda Julian Assange faktiskt och Edward Snowden. Edward Snowden är ju alltså en konsekvens av vad Ingvar Åkesson och Keith Alexander höll på med och sysselsatte sig med. Och det i sin tur ja innebar, innebar ju då att några, några tyckte liksom att ja, det här är ju faktiskt inget bra, så det här måste vi nog fan sätta stopp för, för det här håller på att spåra ur fullkomligt. Och då kom då man på idén då vi skickar ut en visselblåsare då, Edward Snowden. Och han hade jobbat där och så försåg man honom med allt han skulle ha så, och så vidare och resten är historia. Och det här gör man alltså från NSAs sida. Och eh, den del av NSA som inte tyckte att djupa staten var kanske någon sån här drömscenario framgent, för de såg väl ungefär var det här ska landa. Det fanns säkert en annan analytiker på, FRA, eller på NSA som kunde räkna ut det här med skuldmätarna. och så kom man i pipen av det. Då, då, alltså, då blir det med viss ovillkorlighet så att då kommer alltså exemplet covidiotin som ett färdmedel för att införa det mer repressiva staten. Det kan man räkna ut om man kan tänka på sådana här saker. Och Då ja, blir det ju rätt givet att det där, så ska vi nog inte ha det. Liksom. Det är nog bättre att vi löser det här under ordnade former i samförstånd istället. För att börja med någon slags jävla finansiell diktatur till att börja med. och så vidare. Eller kunna införa en öppen finansiell diktatur genom repressiva åtgärder motiverade av covid-10. Ja, och då kommer Edward Snowden och det här har man räknat ut redan då. Det måste ju komma något, även om man kanske inte hade riktig aning om vad det rörde sig om skulle komma, så visste man att något måste komma för att utvecklingen för det valutafinansiella systemet ovillkorligen såg ut som det faktiskt såg ut. och ja då sa vi då att han måste benåda de här nu, då, för vi har kommit så långt och utvecklingen ser ut som den gör just nu, ur en rad olika parallella perspektiv och sekvenserna ligger där de ligger. Och Det här måste komma i de här tiderna någonstans. Och eh, Så skrev jag då igår, då skrev jag, ingen skulle ju kunna klaga just nu, så här är benådningstider om Assange och Snowden skulle benådas av Donald Trump. Och Det tyckte Tualso Gabbard var jättebra. Så hon hakade på där direkt och föreslog att Donald Trump skulle benåda Edward Snowden och Julian Assange. Och när det gäller då Julian Assange så kan man ju säga så här, hans kopplingar till Sverige är inte ringa. De är helt, ja det är vad det är liksom. Det svenska rättssystemet som vanligt alltså. Och eh, Edward Snowden pratade ju en hel del om svenskar och svenskarnas insatser, alltså FRAs insatser för NSA. Man kan säga att de två, eller den, gemensamma nämnaren kommer visa sig vara väldigt betydande i den tid som nu kommer. Ingen kommer missa det här om någon undrar varför Fredrik Federley har så ont i magen, så är det en av de delarna, helt säkert, för där handlar det om FRA-lagen. Och eh, ja... Man har i USA gjort halt på de här räkningarna, de här olika fusken. Det sa vi från början i det här valfusksklippet att eh de har alltså fuskat på alla sätt, de kan hitta på och några till. och Det är liksom ingen idé att lägga tid på det, de detaljerna. Det vi konstaterade från början att så måste det ju vara och så var det ju mycket riktigt också. Och, ja, och Det kommer att komma fram och den betydande delen, eller så att säga den avgörande delen i det här, det är ju egentligen inte om Donald Trump vinner eller inte. Det är ju så att säga underordnad betydelse. Det viktigaste i allt det här, är ni. Den förståelse ni har, den förståelse och förmåga ni har för att analysera utvecklingsförlopp och skeenden. Det är det viktiga. Den medvetna medvetenheten är det viktiga i befolkningen. Det är samma sak för Donald Trump i USA. Det viktiga där är den amerikanska befolkningen. Det är den del av befolkningen som inte köper den, ägardirektiv, den ägardirektivstyrda mediala opinionsbildningspropagandan. Det blir rätt många långa uttryck när jag håller med dig. Men, men, men i alla fall, ni sk man ska vara rädd för orden i den meningen att man inte förstår dem. För då måste man börja förstå dem. Det är så det är också. Alltså Orden är det vi har att kommunicera med så det är inte farligt. Men man ska bli vakta sig när man inte förstår och en låtsas hänga med, det är inte bra. Då stannar man där och så tänker man till och så slår man upp och googlar. Eller vad man gör för det. Ja, även om Google kanske ligger lite dåligt till sådär. Ja. Och ja, det är, vi måste vända valet, i säger man överallt här nu och det kommer man att göra. Frågan är om det räcker. Egentligen så är det som jag säger, det spelar ingen roll faktiskt. Det här är ute ur. De här olika entiteterna inom den amerikanska statsförvaltningen kommer att göra sitt jobb om så Donald Trump dör i hjärtinfarkt imorgon. Så kommer det här att lösa sig till det bättre. Det är inte så att Joe Biden kan hantera det här. Och det är inte så att Kamala Harris kan hantera det här. De sitter så att säga med säkra kedjor. Det kommer inte komma undan. Det är alldeles för mycket ute. Vi är alldeles för många som förstår det här allt för bra. Vi är alldeles för många som med bara små puffar i ryggen kan analysera det här och göra det begripligt och förklara det för andra. Och sen går det vidare. Det är bara så. Och eh, naturligtvis, FRA-lagen är en populär grej utomlands. Det tråkiga är att svenskar känner knappt till vad det här är för någonting och eh, det är väl så att den känns nog till i en större utsträckning i många andra länder än vad gör här faktiskt. I det här läget. Och det är ju inte så att andra länder har missat varför den här enorma serverkoncentrationen hamnar i Sverige. Det måste ju de ha tyckt, liksom, hur kommer det sig att techjättarna hela tiden väljer där? Alltså med, Ja, så. Ericsson finns ju i, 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 i Sovjet, eller Ryssland till exempel. Menar, de har väl permafrost där på tundra någonstans? Ja. Om det, om det var det det kom an på? Men nej, det är det inte. Det är inte alls det. Det är de här andra delarna som vi har gått igenom och som vi går igenom på föreläsningen när det gäller naturresursflöden ekonomi och ekonomi. Det, det är där det här sitter. Och på tal om Ryssland då, så i det här läget så går Sergej Lavrov ut och säger åt västvärlden att de här försöken att interferera i Vitryssland är inte acceptabla. Det får vara slut med det här nu. Där kliver då Ryssland in i det här igen. Kina är något mer dramatiska i sina utspel och det hänger mycket på att man har till exempel en gubbe som heter Neil Chen och den här Neil Chen han äger massor med kinesiska företag. Han har nog det största inflytandet på kinesiska företag av, nu ska inte vi säga alla människor eller alla entiteter på hela jorden, för det är så att Neil Chen, han blev rik genom att notera ett företag på Nasdaq. Nasdaq kontrolleras alltså till 11,6 av Investor och sen till 16 av BAE som kontrolleras av Investor och så vidare. Och så, där. så det är vad det är i vår herres hage, så att säga. Men det är ingenting som Donald Trump inte begriper. Helt säkert. Och vi har skrivit en lång drapa om det där för 14 timmar sedan ungefär. Och eh, den är bra att ta till sig i de här sammanhangen, hur det här sitter ihop. Och det är någonting som de amerikanska underrättelsetjänsterna, de så att säga renare delarna, vet om såklart. De andra vet om det ändå, men de tänker inte göra någonting åt det. Så, och eh, ja... Det här är enorma krafter. Samma sak när den amerikanska delen med Verizon och Verizon så är det ju enorma, så att säga, maktpotentialer som man förfogar över genom alla de här bolagen. Det är alltså bolagsinflytanden som det handlar om i det här. Och det gäller ju inte, som vanligt inte, som man, vi vet ju alla då till exempel det här med bulvaner och ja, bolagsmålvakter och så vidare, vad det, vad det syftar till. och Det går ju att använda åt andra hållet också, så att säga. Låter det se ut som att man faktiskt inte är där och, och ja, driva den verksamheten på det sätt som man, så att säga, det skapar synergieffekter. Alltså synergieffekterna är ju alltså när perspektiven samverkar då och man får ytterligare effekter för tredje, fjärde, femte, tredje perspektivet och så vidare då. Ja. Och det är någonting som man ägnar sig åt storskaligt då i eviga tider alltså. Och ja, Gettysburg var det sagt ja. Det var brytpunkten för det amerikanska inbördeskriget. Man la ett sånt där, ja, election hearing då, eller en val, ja möte då, efter I det här, hur, hur har hänt egentligen och hur gick det här till och varför blev det som det blev och så vidare. Var står vi nu? Alltså så att säga, skapa klarläggande eller om man vill uttrycka det så kratter den opinionsbildningsmässiga manegen, förklara för människor varför ser det ut som det gör, vilka människor har upplevt vilka saker, vilka vittnen finns det, vilken rent teknisk bevisning finns det, vilken elektronisk bevisning, som också är en teknisk bevisning, finns det i de här sammanhangen att tillgå och så vidare. Och det i sin tur gör att man kan ta nästa steg, nästa informationsförmedling, utan att den så att säga faller på hälleberget och spolas bort med regnet från den djupa staten, i så fall från deras ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Det är så. Och ja, Donald Trump säger att han tänker minst han lämnar Vita huset om det blir beslutat i elektorsförsamlingen. Ja, kan man ju säga. Det är väl inget konstigt med det. Är det så, så är det ju så. Då är ju systemet inte bättre. Men dit kommer det inte att gå. Det finns föga, alltså nej, det kommer inte att hända helt enkelt. Det finns alldeles för mycket så att säga, fasta grejer, alltså. Det är så tekniskt, det går inte att snacka om. Alltså. Antingen har de här ja, valdata gått utomlands, eller så har de inte det. Och det kan man ju konstatera då att de här företagen, precis som vi sa, från första början, utan att det var på något sätt ute på internet, så visste vi nog ändå då eller rätt så vi visste det. Att eh, de här företagen i Tyskland då, det är ju så att säga sådana Och Sverige har också det. En hel jävla skock dessutom som FOI har. Ja, och man kan titta då nere vid Ringsjön mellan Haninge och Södertälje där kan vi säga då ungefär. Där har FOI en anläggning och det åker hur mycket jävla budbilar som helst. Och det är bara att titta var de ägs någonstans. Ja, på deras regplåtar och så kan man ju titta på bolagen, på alla bolag och sådär. Men nu förtingar de att de har börja sudda sånt här lite mer, lite bättre än vad de gjorde förr. För det var rena Kalle om man tittar på omsättningar och, och så vidare. Och de åkte hela tiden. Och ja, ja militär civila bolag eller vad man ska kalla det för. Så, Djupa staten-civila. Och det har man naturligtvis i CIA också, precis hur många som helst. Ja, Det var som vi berättade om det här med underrättelsetjänsten, eller MUST, då med man finansierar vapenfabriker, men man tog tvungen att riva den här konstruktionen, den här kulissen, då seglade den kring en lirare, då, då det var på föreläsningen. Ja, det seglade omkring en lirare där med en pappkasse med 500 Ja, Precis som det var, sprang sådana där jämt, då, som skulle bygga vapenfabriker i Saudiarabien. Ja, Då valde man att riva det här på grund av det. Då. Men i alla fall så i Tyskland då så finns det då Frankfurt där olika såna safe houses då och där är ju, ja det ser ungefär ut som vilket jävla, ja vilken jävla offshore bank som helst, en miljon brevlådor liksom. Ja och eh, där har man alltså en, ett gäng företag som bedriver olika typer av verksamhet med syfte att gynna den djupa staten och Det här blev ju alltså utsatt för en rädsla en gryningsrädd eller vad man ska kalla det för, och man tog de här servrarna i beslag. Och ja, det är väl som det är med CIA. CIA beskärs alltså. Ja, befogenheter för att hållas på mattan och därför har man också Gina Haspel där hon är. Det är ju tortyrtanten. Hon har haft de här black sites sådana tortyrfängelser mm. överallt då, Runt om i Europa och på andra platser i världen. Och eh, det förstår personalen att hon har otrevliga nyper. Det är, är, är det någonting de förstår så är det i alla fall det. Att hon kommer inte lägga ett enda finger emellan för att se till att någon försvinner spårlöst. Det har hon visat prov på att hon klarar av tidigare, om man säger som så. Det är inte henne man går emot. Så. Hon har tillgång till allting på FBI, hon är, eller CIA, hon är chef där alltså. Ja, så även om Gina Haspel har gjort aldrig så dåliga saker så sitter hon faktiskt kvar. Och precis som Sidney Powell säger, jag begriper inte varför hon inte har fått sparken. Nej, nu kan man ju faktiskt fråga sig. Men man kan också tänka sig så här att om man inte vill ha alla de här etableringarna runt om, så vi har sagt det massor med gånger att man vet ju inte hur många de är och ingen vet ju knappt vem det är. Den som vet det måste ju åtminstone ha befäl över skiten som kan stoppa det om det händer något, får höra att det börjar hända någonting hit eller dit. Avlyssningen kan andra klara av. Ja, men andra vägar måste höra in i strukturen. Och CIA är ju en sån struktur att där är det need to know basis. Det är enda som får veta det uppåt. Inte åt sidorna, inte en chans. Det är celler. Ja. Så chefen är den som är bäst lämpad att med sig om man ska ha kontroll på en sån. Därför. Och eh, naturligtvis, Talsy hon tyckte att det var ganska bra det här, idén med att benåda Assange och eh, Snowden. Och eh, det är väl rätt så troligt att det blir det. Som sagt, Sean Hannity var där tidigt. De diskuterade någonting. Den här situationen med det svenska rättssystemet, den var känd sedan länge. Det förtydligade också Robert O'Brien, om här. Och ja, inte mycket beför egentligen. Det kommer naturligtvis snacka om cyberattacker för att skapa kaos på internet, givetvis. Vem är det är som gör dem, om så blir fallet, det vet vi också, så det är ingenting att diskutera om. Vem tjänar nyttan på en sån. Det kommer inte vara att ryssarna ska anfalla. Helt säkert. Och eh, när man kommer då tillbaka till kinesiska staten så kan man ju säga så här. Donald Trump har varit ganska ja hård på det här med Duck Duck Go eller vad fan det heter. Och TikTok och sådana här grejer. Det har Av en anledning. De här ägs av en eh, kines, de här, Och som grundade de här grejerna och äger stora delar i av de mest populära eller största företagen i de här sammanhangen i Kina. Och eh, ja, Nilchen är ju känd. Han är garanterat känd även i Kina hos Xi Jinping i den kinesiska ledningen, eller statsledningen. När eh, den kinesiska staten bestämmer. man kan säga så här då. För det säger ju västlandet att Huawei är den kinesiska staten. Det måste de ju hålla med om. Men om Huawei förbjuder DuckDuckGo. Eller TikTok och sådana grejer. Vad säger det då? Precis, det säger att det finns åtminstone två delar. I Kina. För att göra det här lite värre så är det nog så att den här värdekinesen. Han äger ju inte bara då liksom lite grann i Kina. Utan han äger jättemycket och ja, ni känner alltså Han äger ju jättemycket i Alltså verkligen jättemycket så. Mm. Det är en stor, stor spelare alltså. Och, men som sagt, han är ju en spelare men han är inte ägare. så I, i någon sån egentlig mening så. Och ja, Han behöver inte låna till middagen, men det var inte det jag sa. Men, ja, de här bolagen de här sitter ihop med Alibaba och så vidare. Det är vad det är. Och Det är ju så att han verkar på båda sidorna, då det är uppenbart. Och Det skulle kanske vara lite väl uppenbart att Investor stod med företagsloggan på båda sidor om staketet. Det skulle bli lika pinsamt som Marcus och Jacob Wallenberg under andra världskriget som var rådgivare åt de båda olika sidorna. Det har man ju kanske lärt sig om inte annat från den tiden. Och ja, Man kan ju vara alliant som här nu, men det, ja, det är ju lite pinsamt nästan att det ändå går. Och Det innebär också att nu börjar bankerna rasa i Kina. För Alltså de här bankerna som rasar nu i Kina, de kommer på ett märkligt sätt vara kopplade till de bolag som ingår i den djupa staten, den globala djupa staten, alltså som supportar den verksamheten. De kommer att drabbas av otur nu, helt enkelt. Och tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Så är det. Och ja, det är inte så mycket att be för den saken. Det är två stycken Georgia-herrar, är en från Georgia och en från Kalifornien, som är då betalda av den här entiteten, som numera exponeras både i Kina och USA. Och I Kina säger man naturligtvis att den här personen vi pratar om då, Herr, den här Neil, alltså, han i Kina säger man så här att han arbetar för USA och i USA säger man att eh, han jobbar för kommunistpartiet. Ja, Han sitter ju i kommunistpartiet, så, där. Han knyter inte det, så det är liksom ingen diskussion. Det gör han. Ja. Men det är liksom samma gubbe som båda pekar på och säger det är er och när man säger Nej, det är er, ja, men då, så. då säger vi väl det. Ja, Twitter blockerar. Ha, skadliga länkar till Sidney Powell och hennes eh, stämningsansökan angående valfusk. Ja, men det är väl bra. Då vet vi ju. Och eh, ja, det är inte så svårt att se vad det kan bero på faktiskt. Och eh, Donald Trump, han håller öppna frågor och tar blader från munnen nu angående det här valfuskandet i en långt mycket större utsträckning än tidigare och varför nu? Jo, därför att nu har det här verkat några veckor och den opinionsbildningsmässiga myllan är mjuk och fin och de här fröna kommer landa och de kommer börja gro. Precis så är det. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Har man den emot sig, nej, kommer ingen vart. Så är det bara. Och eh, med det så har vi fattat oss lite kort. Det är en oerhörd dramatik. Vi är oerhört tacksamma och det här blev lite mer intensivt så ni får väl spela det igen då om ni inte lyckas uppfatta vad jag sa. Prata lite fortare, snabbare heter det dessutom. Och ja, vår tacksamhet är närmast obegränsad för det ni gör. Ni är bäst, som jag skrev i morse, verkligen. Det är stort hjärta, handhjärta. Och ja, Tack för att ni följer kanalen och tack för att ni ber era vänner prenumerera på kanalen. Tack för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon och eh, tack för att ni fördjupar er. Det är det viktigaste faktiskt, att ni blir bättre. Tack för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se. Det är jättebra och med det så tror jag jag önskar herrskapet en eh, jättetrevlig helg och blir det något så står vi på igen. Okej, så det är det här.